Ställ igen till vänster. Höj vänsterhanden lite grann. Så ja. Rätt. Den böjningen på volten. Visst är det fint? Bara backa och stega i dina väggarna och titta på allt. Och så var det en hoppponny, men den ville inte hoppa. Men den går i en pangdressyrponny. Ja, vad ser du? Ja. Den kommer gå efter, tror jag. Så småningom. Den har potential. Och fattar du vänster galopp? Rätt. Fram. Ytterskänken driver bara. Rätt. Korta tygen. Just det. Han är lite för driv ner med ytterskänken här. Mer högerskänken. Ja. Lite till. Mer. Ännu mer. Fram. Aktivera honom. Duktig. Och beröm med rösten. Duktig. Och fram. Söt tycker jag. Fram. Mer. Just det. Måste fram. Det är dåliga hörnpasseringar, slarviga vägar. Ut igen. Beröm.